Grattis, vad roligt att du har bestämt dig. Det här är första dagen på ditt nya liv. Och det första vi gör, det är att rensa ut hemmet på allt skit. Chips. Godis. Jag vet inte vad man ska kalla det här, för att det är ju i alla fall allt annat än choklad. Fikabröd kanske. Sverige, vi måste sluta fika. Läsk. Jätteboven. Måste sluta byta ut läsken mot härligt grönt te, rött te. Finns massa med gott och nyttigt man kan dricka, men det här, det ska man bara inte dricka, för det är bara förstör oss inifrån. Så det absolut första vi gör är att sådär, väg med det, bort, borta. Så vad ska man äta när man är lite småhungrig, när man är sugen? Kanske mycket mycket lättare sagt än gjort, men jag ska ge er konkreta tips. Kokosyoghurt finns i massor med olika varianter, märken. Müsli. Inga kolhydrater, det här är bara frön och nötter. I mitt sortiment så har jag två olika. En som är naturell, rostad i kallpressad kokosolja. Och en helt ny här som vi har blandat ut med sockerfri choklad och torkade jordgubbar. Den här müslin skulle jag säga är lite för god. Det är väldigt svårt att sluta äta den. Så därför tycker jag inte att man kanske ska äta den här som ett mål. Utan snarare att man ser på det här som ett litet snacks eller en härlig dessert. Så att lite kokosyoghurt med härliga müslin. Så kan man ju toppa med lite färska hallon eller blåbär eller vad man nu tycker om. Här, mina vänner, skulle jag säga att vi har ett helt perfekt snacks, kvällsmål, efterrätt, fika. Det är inte alltid man är sugen på att äta någonting sött. Ibland så är man bara sugen på att äta någonting. Och då är det såklart väldigt bra att alltid ha olika typer av nötter hemma i skafferiet, fröer, ostbitar i kylskåpet, superbra. Men jag personligen är ju som galen i avokado. Jag tycker inte bara att det är jättegott, utan det mättar och det är ju väldigt, väldigt bra för kroppen att få i sig bra fetter i form av avokado. Så att den här underbara grönsaken behöver man inte bara se på som något man hackar ner i en sallad, utan sådär, en liten sked, lite härligt salt på, tjoff tjoff. Man kan ha lite olivolja, ringla lite olivolja på, supergott, helt perfekt att äta på kvällen framför fredagsmyset.